Mitt namn är Morgan. Jag började min militära karriär när jag var 18 år gammal. Ryckte in på GRK-pluton, amfibiebataljonen KA4 i Göteborg. Året var 96. Det var där som jag började min militära karriär och det var ju där som man verkligen fick lära sig att använda pannben och vad pannben var. Och inte ge upp. Det var bara att kötta. Det var det som var grunden till allting som man är idag, kan man säga. Sen började jag jobba i säkerhetsbranschen 2003 i Göteborg. Där började jag med min tanke för att fortsätta min militära karriär. För att det var många kollegor som jag jobbade ihop med som hade gjort utlandstjänst eller var utomlands. Så då kände jag varför inte. Så att där började min tanke att gå in i militära igen. 2010 så ryckte jag in på K3 på den luftburna enheten och vi låg på beredskap och åkte ner på min första mission egentligen då till Afghanistan för att stötta upp styrkorna där nere. Våra sysslor där nere det var ju att rulla, patrullera i byar, hålla upp säkerhetsläget. Vi var i största del ute på Fobben i Alisai. Det är kullen, ett annat ord som de flesta vet om, som har varit där nere. Där låg vi största delen av tiden och utgick oftast därifrån. Gjorde vi. Och det var ju att patrullera byarna och hålla bort talibanerna kan man säga. Hålla bort deras tryck mot byarna och hålla upp säkerhetsläget. FS-20 var i stort sett identisk med FS-19. Vi patrullerade väldigt mycket i byar. Vi låg på kullen i Alisai, precis som 19, och låg där i stort sett till största delen av missionen. Och vi utgick alltid därifrån då. FS-22 var en lite lugnare mission, men vi utbildade afghanska styrkorna lite där. Och där utbildade vi dem i närstrid, gruppstrid, diverse. Och FS-22 var också väldigt mycket Afghan lead, som man säger. Vi låg bakom afghanska styrkorna och stöttade dem om de skulle behöva hjälp då. För att vi ville ju få dem att ta mer ansvar över området. Och om det nu sket sig mot förmodan så hoppar vi in och stöttar då. Och det funkade jävligt bra, det samarbetet. De har lärt sig mycket, men de har ju mycket kvar att lära, men som sagt, det är på god väg. Nere i Afghanistan så hade vi ett samarbete då med olika nationer. USA, Finland var det som vi samarbetar mest med. USA stod för luftunderstöd och Medivacs. Vi var inte mycket med dem, men det var de som supportade oss när det hände någonting. Så det var extremt bra hjälp man fick där, kan man säga. Nere på FS-20, när jag hade räkat över, så åkte vi ut på en sen kväll för att hjälpa till och röja en idé som en annan enhet hade hittat. Och när vi var klara med den uppgiften där, så var vi en Fenix-patrull. Och jag var fjärde fordonet. Och vi körde nersläckt helt och hållet. Och helt plötsligt så small det bara. Vi åkte på en ID. Lyfte hela galten. Den blev helt totalförstörd. Så att det var då man tänkte bara, vad fan, det här är inte bra. Så vi hamnade i diket med ett helt utslaget fordon. Jag larmar in omgående och tänkte att nej jävlar, nu blir vi påskjutna här. Men vilket vi inte blev, som tur var. Så att vi larmade in då så att CV90-plutonen kom till undsättning ganska omgående. Och det var en extrem trygghet att ha dem. Komma det så jävla fort.
För den eldkraften de har, den är ju sjuk. Och det var ett bra stöd kan man säga. För att vi hade inte mycket att säga till om det, om det nu skulle vara så. I och med att vi var enda fordonet, de andra fordonen var tvungna att rulla vidare till ett säkert avstånd. Så att det var en intensiv natt kan man säga. Det var det. Och det var ju även det som jag fick min skada i ryggen. Fick en kompressionsskada där. Som det visade sig i efterhand var mycket allvarligare än vad man trodde då. Och det har jag problem med även idag. Kronisk smärta. Men man får bita ihop. Det har man lärt sig. Bara bita ihop. Efter skadan jag fick i Afghanistan så blev jag utnämnd att få sårade stridmedaljen på veterandagen uppe i Stockholm. Det var en skön känsla kan man säga, för då blev det så lite som ett erkännande. Trots allt problem jag hade haft med försvaret och allting. Det var en liten lättnad och stolthet som man åkte upp dit. Och när man väl stod där uppe och fick ta emot denna medaljen med alla andra veteraner som har varit med om liknande saker, det var respekt till alla som har varit på utlandstjänst och gjort sitt. Det var en otrolig känsla var det, att få stå där och ta emot den medaljen. Jakten är som en liten halvterapigrej för mig. Komma ut i lugnet, skogen, naturen. Det är en viktig fas. Känna det här lugnet, den här ro i själen. Man kommer ut, sätter sig på passet, tar sin lilla kaffe, känner tystnaden. Känna den inre känslan som det ger. Det är obeskrivligt. Idag bor jag ute på landet med min familj, sambo, bonusbarn, vovve. Jag trivs riktigt bra här ute. Lugnt och skönt, harmoniskt. Så den kamratskapen och brödraskapet som man får nere i skarpt läge, om man säger så, går ju inte att beskriva med någonting annat. Det är det bästa minnet och den bästa erfarenheten man har. Och man ställer alltid upp. Det är inga konstigheter. Det var bra och dåliga dagar, självklart. Visst, man kommer ihåg de dåliga, men ännu mer de bra. Mycket bra minnen. Jag ångrar inte en dag. Det gör jag inte.